Vad vore bäst? Att Björklöven vann SM-guld eller att Foppa skrev på för Björklöven? Du måste välja ett. Att Foppa skrev på Björklöven. Det var ju frågan då. Gör du det? Inte för att taska med, om jag kommer hem så ska jag spela med Modo. Men jag kan spela mot Björklöven. Moderöv! Modo är bra tycker jag i alla fall. Du tycker inte det? Nej. Jag får ställa upp någon gång för Björklöven också så jag kan spela med dem någon gång då. Ja. But he's only a hockey player. Yeah, but he's like the god of hockey players.